Tillbaka på kamratgården. Hjalmar, hur läget? Det är bara bra. Ni har kört på ganska tufft. Hur känns det i kroppen? Du är en ung man. Det känns. Men det får man göra ibland. Så, men det är klart att det känns lite i kroppen. Men det är skönt att vara igång igen, va? Ja, absolut. Vad har du gjort på din ledighet, Jalle? Lite blandat. Jag var hemma på Island och så var jag här i Göteborg. Konsert och ja. Trädgårdsarbete, va? Ja, precis. Ja. Vad har du gjort då? Det finns massor att göra om man har trädgård. Island i EM så här långt, vad säger du, Hjalmar? Första matchen var ju en skräll får man säga. Portugal var ju kraftigt favorittippare i den matchen. Men vi lyckades få med oss en pinne där som var bra gjort. Men sen blev det lite ledsam där i andra matchen när vi släppte in ett mål på slutet där. Men det lever vidare. Vi har en match kvar och vi kan fortfarande gå vidare. Du lovar mig att undersöka hur man blir medborgare på Island. Hur gör man? Jag har inte gjort det än, men jag vet inte. Jag får väl titta lite mer på det.